hej på dig. Södermariens lill-Martin. Vart är du på väg nu då? Jag är på väg till Okosha Banto i en plast. Jag har en ny bantmaskin där som man får bara stopp in. Plastbordet var redan förr. Två med en lapp och så går man till kassan och så får man money. Pengar. Märker du något speciellt? Jag börjar på din bild. Vad sa du? Vad du börjar göra? Men det var nog först sedan jag började att det är gärna bål och sen är fet och jag muskler. Jag tycker det är mot en sån här större bakänga. Och sedan den Afrika, asiatiska kampsporterna, kickboxing och då det. Du vet inte vad det heter heller. Och jag tror att du vet heller inte. Du talar om mig på Ankase. Jag är på Söderfjärden. Vad är jag på Söderfjärden egentligen? Har du pantarna i markplättet eller lagt i pant? Jag måste ju veta, lilla Martin, jag står ju på Facebook. Face? Vad för slag? Vad för slag? Facebook. Vet inte vad jag är. Inte med tärna. På Facebook. Har du sitt med tärna? Och inte jag leta inte det heller. Får jag bara hitta mig där? Nu vann har ni hittat det då? Nå, en näte. En näte? Ja, en näte. Nu har du en näte och inte har en fiskekota heller. Måste ta dem här då. Internet! Är det här du getar då? Då du inte är ute i byggen och stackar med oss avgångar med? Jag slutar upp med det stackar, säger jag. Jag sitter och surfar jag nu istället. Sitter och surfar. Ja. Snaja nu. Surfar? En nätet. På nätet heter det. Jag vet jag heter på nätet. Ja. Nu get här i pantat då. Hej på fjärden, he lilla Martin. In finns det nätet. Då skulle vara matsan med sig som ska koppla upp med teorian. Vad tar de? Har du kopplat dig till slasknäten här? Kopplat dig till slasknäten? Fattar du någonting? Ja, du är ju slasknäten. Kopplar dig med nålfoten. Ja, jag läste på Facebook, ja, att det var många av dina grannar som skulle koppla sig till slasknätet. Det var liksom en liten bille han tog, för han är längst bort i tåget. Typ Martin och Vive. Jag tyckte det var roligt när du sa om det är burka med okos. Tyckte det var roligt? Ja, vad får du alltid ifrån? Nej, men han det som var längst bort, så tror jag fegren är lite billig, för han kommer upp sig med bredbarn här. Slaske! Ja, jag tycker jag vet inte riktigt nu. Är det någon som inte ska koppla in alls för det? Nej, jag kopplar inte. För mig nu, så jag tycker du har det på med all sorters nät. Jag ska börja köpa hund på parotten. På tarp, brejbarn,
hundkopat. Brigaderna tar det kraft och hundkopat. Brej barn, brej för nasidan här. Är ju här som en heter lilla Martin. Det är därför man kan surfa på Facebook. Man kan surfa på Facebook. Nej, jag begriper inte vad du talar om nu. Det kopplar inte för mer. Jag skulle nog vara det hundkopplar. Men har du något att säga om mig? Jag vet inte att jag skulle förstå vad jag frågar om. Hör upp och tar dem med. Och jäger mig den nätta som du drog i vintrast. Och vad ska ha varit med hetta då? Nå, är den nätta som du drog under isen i vintrast. Det lämnar ju tid här. Det läste jag på Facebook. Och han information skulle ta få ifrån mitt nät. Internet!